Här är en film för SFI om Olas radhus. Läs och lyssna. Ola bor i ett radhus. Han köpte radhuset i augusti. Ola har inte bott i radhuset länge, men barnen har redan hittat vänner där. Hela familjen trivs. Det är nära till barnens skola och dagis. Det är nära till mataffären. Grannarna är snälla och hjälpsamma. Ola vill aldrig flytta. Han är lycklig.